Nu sitter jag här med Marcus. Hur känns det att ha ett VM-guld bärgat för Sverige? Ja, men det är väl otroligt. Vilket lopp var då. Ja, så det känns fantastiskt bra. Man kan ju säga att det är lite dina tronföljare här, om man ser på distans. Och... Ja, det är ju distans som ligger nära till hjärtat, ja. Självklart. Ja. Ja, och det blir ju lite kanske... Nej, men jag förstår deras känsla, ja. Väldigt mycket. Vad är det som gör att de kan ta ett VM-guld så här? Nej, men de har den individuella kapaciteten, ja. Helt klart. Och så att de passar väldigt bra tillsammans. Det är det som avgör om det går fort eller inte. Vad har du bidragit med till dem? Ja, det vet jag inte. Det får ni fråga dem. Men annars är nej, det är väl lite små tips och sånt. Kan man komma med. Sen vet jag inte hur mycket de lyssnar eller inte. Men, men du har tränat en del med dem, eller hur? Jo, så är det väl. Men inte så. Det här är de gör. Det är deras egna förtjänst helt och hållet. Vad tror du? Blir det fler medaljer den här helgen? Ja, absolut. Ja. Det kommer det bli. Ja. Och det kommer ske på kortare distanser såklart eftersom det. Men det kommer ske både för killar och tjejer, tror jag. Ja, det är toppen. Det ser jag fram emot.